Damn for real. It's my baby. All right. The cameras are gonna be rolling, Lassie. You hurry now. Go over. Yes, he shot. Oh, Jesus, det var en, två minuter. Hej, hej allihopa och välkommen tillbaka till Mushasi spelar A Hat in Time. Det är jag som är Danne och idag så ska vi fortsätta i maskinrummet, tänkte jag. I the boiler room eller vad är det, det här med våra filmer här. Vi har samlat massa pengar nu så nu har vi råd att gå in på de andra världarna som jag aldrig gick in förut. För vi kan ju försöka gå... Gjorde jag aldrig den där? Kan jag gjorde det? Det kanske jag aldrig gjorde. Vi kan låsa upp den där också, det kanske vi ska göra nu. Bara så vi inte har missat glömmer bort det. Men du, då går vi in och gör den, för vi har gjort den där, så gör vi den, Train Rush. All right, hoppar in den, yay, Train Rush! Chapter 2, Battle of... Ja, det är bra. Filmstudion nu som vill tjäna mer poäng. Vem tror ni vinner i slutändan? Ugglorna eller pingvinerna? Ni vet, jag är taggad. Hej, kompis! Kan vi... gå in? Är det... Ja just det, för nu har vi en där ja. Men det vill jag prata med, hej. Please disregard my twitchy. Ja visst, jag håller med. Vi kan till badge, vi har inte råd med den. Åh, det är precis vad vi har råd med den. Åh, Jesus. Hej, vi behövde ha den här för att kunna komma in hit. Kolla. Okej. It'll blow up. Vad var det en sån knapp för? I need a movie with some real intense action. So that's what we're gonna do. The train's gonna blow in a few minutes. All right. But you can save us all, Lassie. Get to the switch at the front of the train to turn it off. Självklart, vi gör det. And you better make it in time, all right? I don't care about the owls or yourself, but you don't dare blow up the train for real. It's my baby. All right. The cameras are gonna be rolling, Lassie. You hurry now. Go over. Yes, we shot. Oh, Jesus, det på en, två minuter. Ah, okay. Okay. Huh? Whoa! Springis! Måste vi ha snabbt. Oj, Jesus. Oh. Okay. Okay. Whoa! Okay, 20. Oh, nej. Jesus! Ja, det här är helt galet ju. Jag har byggt det här tåget. Åh nej. Okej. Åh nej! Reflexer. Okej. Okay. Nej! Au! Okej, det är lugnt. Åh, förlåt. Okej, det är lugnt. Vi måste stå på alla grejer. Det är inte husbandet! Wow! Au! Okej, jag fattar. Man måste hoppa på dem där. Åh, Jesus. Nej, jag vill ha den där. Jag tog den. Chef. Åh, nej. Wow! Åh, nej, au! Okej, det är lugnt. Okej. Nej. Wow! Point, yeah! Okej, vad är det här? Det är helt sjukt ju. Wow! Okej, hopp! Wow! Okej. Jesus. Nu är du. Okej. Hopp. Wow! Det här var ju helt... jag tror vi har gott om tid. Jag tror det var ganska bra. Eller? Och sen har vi råd med den där grejen också. Så måste bara komma tillbaka hit och ta den. Okej. Okej. Jag försöker vara snabb här. Jag är ganska säker att man måste hoppa på alla de här. Det är därför jag har det här tempot här. Wow, jag bara sprang. Yeah. Nu är det här lugnt, mannen. Ja. Wow. Åh, Jesus. Jag var helt beredd på att jag skulle måste rädda den här fasen. Jag får så långt ner. Åh, nej. Wow. Nej. Okej. Det är lugnt. Hopp, det är lugnt. Okej. Vad gör de här? Åh, nej. Okej. Elakingar. Åh, nej. Okej. Det är lugnt. Åh, nej.
Kan man gå på något flera? Okej, man ska gå runt, man ska gå runt. Ja! Det är lugnt. Det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. 20 sekunder. Nej, 20 sekunder. Au! Jesus, sa jag. Okej. Nu du. Åh, gud. Ja, men du. Nu då. Det gick ju bra. Ja. Look at all this raw footage we got. Look at how you're running for dear life. Oh, what? We did it in the name of cinematography. Ja, men självklart är det okej. Beat that no good DJ Groot. I bet he won't be able to make half the movie we just made. Definitivt inte. All right, here, take one of these. Ja, jag får sånt där grej. Figgamajig, yay. Men undrar om jag måste gå in tillbaka i den här världen då för att kunna köpa den där gemet. Eller om jag bara ska möta gubben igen någonstans liksom. Oh, just det, vi får ju poäng också. Det är spännande. La! Här ska vi se. Oh, kolla! 1200, jisses. All right, coolt. Nu ska vi hinner en andra också. Jag tror vi hinner. Nej, det är gott om tid. Vi har gott om tid. Nej, men jag behöver inte titta på den där. Jag vill tillbaka hit. Så får vi tänka på att vi har den där lila här också. Bam, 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 bam. Final, det blir spännande. Okej, timepiece, var ser man den? Ja, den är bredvid någon sorts backstage-grej. Okej, okay. Så vi måste hitta igen den också då. Det ska vara spännande. Den behöver jag. The Big Parade! Åh, fint. Den här känns lite flummigare än de andra. Den andra är mer action, här är mer bara lalala. Oh, vid den där bollen, all right. Coolt. Okej, okay. Ja, men det är lugnt, vi fixar. Ha! Yeah. Det är lugnt, jag har det här. Ha! Hej! Så ja. Springer runt, så jag har alla de här grejerna. Så jag tar så mycket som möjligt. Det känns alltid som jag har för lite av de här, liksom. DJ, Groove. Hello, darling. Welcome to the largest studio set you'll ever see. We're about to start recording the big movie. The movie that'll take the breath away from audiences worldwide. Okay. You'll be the star. All right. Always. For this movie, we'll need to use our special prop. It'll pop out at the very end. Passande. But wait, darling. Your current outfit really isn't fit for it. All right, vi ska klä ut oss. Åh, vi har en paralloutfit. The leader that needs the town's needs. Wow! Okej, okay. All right. You look great, va bra. Don't worry, this movie isn't really easy. Keep moving around, the band will follow you. Just don't bump into them. All right. And keep an eye out for goodies. The audience loves a good parade. And will throw treats your way. All right. The parade lasts a while. Nothing you can do to speed it up. We'll let you know once we've got enough footage. Okej, vi ska bara köra. Rock and roll. Good luck, darling. Good luck, darling. Oh. Get ready. All right. Go. Whoa. Det enda jag ska göra är att inte gå in dem. Hej. Hopp. All right. Ha. Yeah. Paradfilmen. Vilken bra film. Hopp. Nej. Okej. Okay. Åh, nej. Ho! Yeah! Vänta, va? Ja, det är massa sådana där filmer. Åh, vi ska till dem. Okej, oj, jag missade det. Jag såg inte de grejerna. Åh, nej! Det är där! Åh! Så! Yeah! Hopp! All right, jag är med. Åh, nej. Hopp! Hej! All right. Ska inte hoppa in i dem, det är enda. Hopp. Nej! Au! Nej! Förlåt! It's time to turn. Åh, nej! Can you turn on the power? Det är Pyrotex! Nej, inte eld! Är du galna? Ska jag göra det? Okej, jag ska slå igång dem. Jag förstår. Hopp! One! All right, vi kör! Musiken är alldeles hetsig, jag blir nervös. Okej, det är lugnt. Hej! Hopp! Det är lugnt. Bam, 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 bam. Jag tror det är lugnt egentligen musikmässigt. Det är bara den hetsar upp mig. Och skrämmer mig. Hopp!
Åh nej. Åh, jag tycker att fekna. Okej. Det är lugnt, det är lugnt. Upp. Hoppa in. Hej. Jag tror att man ska ha den där grejen också, tror jag. Det blir ganska coolt. Det blir lite action. Sån där, alltså hans symboler, tror jag han vill ha dem så att man får mer poäng i slutet förmodligen. Au. Wow, Jesus. Ha! Det är kul att ha ett pass, ett party liksom. Oh. Kan jag få en heal av dig? Tack. Jesus. Ha! Boink. Yeah. Ha! Så ja. Publiken är så glada. De är så glada. Kolla mycket folk. Helt sjukt. Hej. Vad är det här för någonting? Åh nej. Åh nej. Ah! Okej, okay, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Hopp. Hej. Så ja. Nu går det framåt i alla fall. Jag måste få lite mer poäng för pingvin i grabbarna. Så jag känner inte min prestation förra gick så bra. Yay. Au. Ha. Åh nej. Ah! Jag såg siffran precis hoppa fram. Ha. Hopp. Okej. Okay. Okej. Okay. Det är lugnt. Ha. Yeah. Så ja, kolla. Det går framåt. Hur långt ska jag köra egentligen? Jag verkar som att den där verkar den cirkeln där till höger som verkar gå uppåt i alla fall, så den verkar vara nöjd snart. Upp. This movie needs more action. Okej, okay, more fireworks. Och på dem, de rörliga, det är jag så knappt på dem förut. Jag är mitt i luften, jisses. Ah! Okej, okay, det är lugnt. Okej, okay. All right, vi ska upp på de här. Upp. Hej. All right, vi fixar det, inga problem. Den här lär jag också vara med i slutet tror jag, för den här är lite spännande. Okej, okay, hoppa här. Och hopp, hopp, hopp. Yeah, kolla. Superhopparen. Åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, åh nej, hopp. Wow! Det är helt galet egentligen hur det går fort det går, men... Got him! Ha! All right. Vi har det här, hörni. Inga problem. Fick de igång nu fireworksen, eller vad hände? De säger inte så mycket, men det är mycket fest i det här gänget. Det gillar de sköna pingvinerna. Ha! Yay! Yeah. De andra vill bara döda mig. De vill bara ha action. De här är mer chill. De är mer musik och sång och kul och såna grejer. Da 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 da! Da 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 da! Hopp! Tackar! Wow, Jesus! Skjuter den efter mig? Okej, okay, den kanske vill döda mig. But keep on running. Keep on running. Fortsätt simma. Oh. Ah! Alright, grab it, darling! Det gick ju enkelt. Vi kanske får ta och leta efter den där. Åh, Jesus, okej. Nu du. Så, yeah! Så enkelt var det. Blom, blom, blom. Åh, så ser jag mycket poäng vi får på den här. Jag har alltid varit lite så här, bara. Okej, upp den där. Okej, det måste vara mycket poäng. Det var inte så mycket, men okej. Åh, kolla vad tajt poängen ändå. Jesus, så nära. Ja, det var 50 poäng ifrån. Coolt, men nu kan man gå till bossen egentligen. Men jag vill leta efter den där som är extra. Den där lila grejen. Jag tror vi får gå efter den, tänker jag. Så kolla först. För vi vill ha alla såna här tidsgrejer. Vi ska ha allihop. Alla saker ska jag ha. Och den vann i den tävlingen. Coolt. Kommer en till tidsgrej. Ah. Bam, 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 bam. Okej. Okay. Så den är samma ställe som vi var. Okej. Okay. Och den där... Nej! Ja, vänta på den vi linje ändå så. Vi får väl hoppa in den här kanske och se om vi hittar den där. Oh, här är den! Yeah! Mitt i stan. Så enkelt blev det. Yeah! Nu blir det en till utmaning. Det blir många tidsgrejer i den här verkligen. The Noon. Såg du det? Oh. Ska jag leda ett band i den här också kanske? Får inte så stilla så mycket då. Hej hörni! Åh, oh, Jesus. Okej, okay. Ja. Ni får följa efter mig bäst ni vill hörni. Men jag vill inte ha ert ansvaret över er, hörni. Hopp. Jag vill bara vara. All right. Är det så fel? Hopp. Så ja. Ah, kolla kakorna. Jag ska nog dra tillbaka mig nästan. Hopp. Hej. Så ja. All right. Så måste jag ha den. Och... Hopp. Ah, oh, Jesus.
Åh nej. Au! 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 Hej! Det gick jättebra att springa upp med den. All right. Ibland så tror jag underskatta hennes kraft att... Hennes kraft att hoppa liksom. För hon är lite bättre än Mario på när det gäller hoppning. För hon är som kungen i djungeln på något sätt. Hon är bara bäst. Au. Det är lugnt. Vi klarar det här. Hadouken! Jesus. Det är så nervöst när det är så tajt alltså. Men det är lugnt. Boink. Hon är som ninja. Det är helt sjukt egentligen. Så ja. Nej. Okej. Kolla. Okej. Så ja. All right. Okej. Så vi måste ha två stycken. De får inte stå stilla. De springer bara in i mig. Jesus. Hopp. All right. Det var en ganska lång. De här brukar inte vara så här långa liksom. Yeah, en, bra. Hopp. Nej. Det är lugnt. Nej. Jag trodde jag skulle dö där. Det var så tajt. Super man tog den vägen efteråt då, så kan man hoppa upp på den nivån ändå. Jesus. Hej. Ha, kolla. Hon är så skevt, det är helt sjukt. Oh my god, hon är så boss. Okej. Okay. Ska vi inte ramla ner i slutet nu då? Så klassiskt mig att ramla i snabba. Yay! Kolla, det gick ju bra. All right. Bam, bam, bam. Gud. Nu ska jag bara hitta den andra. Jag tänkte att vi ska ta en andra tidslinje också. Roll. Vill jag ha den där? Ja, men vi tar den. Varför inte? Då vill vi ha med den. Quit. Vilken är det? Vilken är det som har den? Vad är det för hat flare? Vilket item är det? Är det springhatten kanske som har... Istället för en kepa så är det en sån där liten fluga. En fluga, en liten sprint. Ja, det är det! Jag gillar den. Jag gillar den mer. All right, vi tar den här lila också. Och den är då i den första banan måste den vara. Time Rift Purple. Ja, för det här är ju studion, miljön. Okej. Okay. Picture perfect. Vi måste ju bara hitta dit liksom. Och det kommer bli svårt. Jag är lite orolig för det där faktiskt. Nej, det här är inte... Nej, det är fel. Det är fel. Back to hub. Nej, för då är det... Var det för banan kanske det var? Just det, så var det ju... Man hade ju en första ban också. Så var det. Jesus. Ska man måste gå igenom alla de här grejerna hela tiden? Okej, vi gör så. För då är det den här nedersta då. Måste det vara. Dead Bird Studio, precis. Och så vill jag titta en gång till. Det måste ses där på sidan. Det är grönt, okej. Okay. För det är liksom så svårt att hitta dem där liksom. Vi hoppar in i den här då. Nu blir det. Some girl. Såg inte det förut. Snyggt på stolen där. Okej, okay, så nu måste vi vara sjukt uppmärksamma med det här då. Istället. Den där bryr mig inte om. Stötta inte om. Vi måste ändå. Skip. Kan jag prata med den här? Kan man sälja grejerna? Kan jag köpa den där nu? Det gör vi. Köp den. Ja. Då kan vi ha tre stycken sådana där grejer. Badges. Tackar. Vad bra. Okej. Vi vill inte ha något annat just nu. Okej. Vi vill ha den tredje. Då kan vi ha... Superstrålen tycker jag var lite mycket. Vi tar den där istället kanske. Vi gör så. Okej. Så nu ska vi göra så att jag ska försöka hitta den där grejen då. Så låt mig gräva mig efter det. Det kommer ta en stund förmodligen. Här uppe var den ju. Det var ju enkel att hitta. Enkel! Hittade dessutom några yarns. Så det var ju bra. Yeah! Nu ska vi se här. Dead Bird Studio Tag Rift. All right, nu ska vi se. Det här blir coolis. Det här tror jag på. Det såg jag direkt att det här kommer bli lite ganska cool. Hej, vad är det här för någonting? Det var... nej. Nej! Oops. Au. Jag tog bilden i alla fall. Här, det känns som att man ska kunna komma ner där kanske. Nej, det tror jag inte. Okej, vi struntar i det. Det blir lite grann som förut om man ska försöka hitta de där bilderna. Kommer du ihåg den där förra så här stora time riften vi hittade? Då ska man hitta massa såna här i olika epoker. Då ska man hitta massa såna där bilder. Det gillar jag. Det var lite kul. Wow!
Au! Aha, kameran är igång. Aha. Aha. Då är jag med. Åh, gissas, var ska vi ens? Gå dit bort först kanske. Inte jag vet om det är hit vi ska, men vi går hit. All right. Var det bara dem som hoppar upp här? Okej. Okay. Där borta är det några. Jag tror vi ska dit bort först och hitta saker. Så vi gör det. Vi vill ha mer av de här grejerna, all right? Jag ska ha alla saker. Ooh. Sen är det bra att ha dem där liksom också, så att man har alla grejer. Kom åt den där då. Okej. Okay. Oop! Nej, nej, nej! Oop! Ooh! Okej. Okay. Yeah! All right. Det är lugnt. Det är lugnt. Lite nervös! Okej. Okay. Ooh! Nej, men! Oh! Alltså, gud. Det är någonting med det där när man ska hoppa upp på saker på det sättet. Det inte vill som jag vill. Jag försöker så mycket. Jag vill så gärna. Höpp. Nej. Är det det? Höpp. Yeah, så ja. Bra, okej. Okay. All right, då hoppar vi hit. Wow! Okej, okay, så. Och då vill vi hoppa dit bort. Oh, nej, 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 kom igen! Oh my god, det här blir ju tvärsvår! Ah, jag tog grejen i alla fall. Typ man har den där magneten. Ah, jisses, det här blir ju hur svårt som helst. Nej, men. Så, yeah, okej. Okay. Nej! Åh, oh, sluta! Alltså gud, nu måste jag skärpa mig. Det här går ju inte. Okej, nu får vi ta den riktiga vägen som typ är där nere, tror jag. Ah, varför ska det vara så svårt för? Det är väl i och för sig bra. Man vill att det ska vara svårt. Spel ska vara svår! Au. Åh, nej. Kan man bara göra om det här nu, eller? Ah, får göra om härifrån. Ah, ja. Ja, men det är bra. Det är rättvist. Det är fair. Ge mig en sekund då. All right. Nu är vi tillbaka. Jag tog den här nu. Ah, nej, men... Alltså, det är... Varför ställer hon soffan över för? Jag vill bara hoppa upp på den där. Ja, jag tog den där grejen i alla fall. Ja, men jag ville ha en annan grej också. Jag ville ha allting på en runda. Så inte det här skulle bli värsta... Så jag inte bara skulle dö. All right. Ja, men vi försöker. Oh. Oh, okej. Okay. YOLO. Upp. Yes. Haha. Okej, okay, bra. Det var lite crazy där faktiskt. Men det gick bra. Okej, okay, ska vi kolla uppåt också? Kan vi kolla uppåt? Det går inte att göra. Okej. Okay. Ja, men vi tog typ allt här inne. Så det är bra. Yay. Yeah. All right. Nytt ställe. Oh, jag ser någonting här bakom. Jag ser ingenting här bakom. Där ser vi grejer däremot. Det ska vi ha. Jag ska upp. Hopp, nej. Men. Nej! Ah! Nej! Okej, okay, det gjorde inte. Det var lite för högt. Tusan. Oh, jag ser en livgrej, jag tar en livgrej. Ah, tog på. Ja, men det är bra. Kan behövas. All right. Nej, ah, ja. Ah, jag ser det. Jag tänkte att det var för ljus. Okej, okay. Jag ser det inte. Ah, okej, okay, nu är jag med. Ah. Det här kommer jag missa grejer, kan jag säga direkt. Det känner jag. Någonting känner i det här. Det kommer bara bli missningar. Okej, okay, hopp. Ah, nu är du. Oh, all right. Okej. Okay. Okay. Där ute är också en grej. Ah, jag trodde det var dit man skulle sen. Okej, okay, swap här till... vart har vi den där? Brewing hat. Boof! Hej! Åh, där borta. Okej. Okay. Hopp. Oh. Frågan vart man ska sen, som sagt. Det är det som är... Upp. Ah. Wow. Nej. Ah, kom igen. Oh. Ah. Ah. Jag klarar mig. Tur för mig. Nej, nej. Åh, oh, ja. Ah, nej. Det är helt sjukt. Man ska se dem där. Okej. Okay. Ja, men det är lugnt. Det är lugnt. Vi klarar det. Gud, det här blev värsta utmaningen. Men det gillar det. Det är så skulle det vara. Okej. Okay. Här ska vi ha Santa hat. Whee! Ah, jag gillar den här. Den är nice. Boink!
Boink. Och så har vi den där. Yeah. All right. Bra att jag inte ser någonting. Så yeah, okej, okay, bra. Då går vi upp här. Ska vi se. Oh. Wow. Okej. Okay. Boink. Boink. Så. All right, bra. Var ska vi... Är lite sådär lagom för resan vart det egentligen ska. Tror den här är... Okej, okay, den där leder mig vidare. Men det är inte det jag vill. Jag vill upp. Hur var det jag tog mig upp? Här borta. Nej. Jag landade utanför typ. Men jag gjorde en dilla mig. Okej, okay. Men det är coolt. För det var några grejer till som jag missat nu. Men jag vill ha dem. Jag ska ha dem. Om det så är det sista jag gör. Ha! Yeah! Alright. Nu har vi det. Vi har det. Hopp! Och... Boink! Hopp! Nu du! Okej, okay, bra. Hur fan är de där som skrämmer mig lite igen? Wow! Ha! Jag landade på den! Awesome! Jag tog den! Alright, nu är frågan om det finns någonting mer eller om man ska... Nöja sig där. Där uppe kan det vara någonting nämligen. Oh. Nu är vi högt uppe. Okej. Okay. Nej. Okej. Okay. All right. Men då kanske vi... Upp. Okej. Okay. Oh. Nej. Okej. Okay. Nej. Oh. Okej. Okay. All right. Jag vill försöka, all right? Det blev viktigt för mig, jag vet inte varför. Ja, oh, nej. Okej, vi går inte gå upp där. All right, men då är det meningen att gå ner här. Då gör vi det. Hej upp! Nästa nivå. Vi gör den här. Jag sätter igång någonting. Men vad? Oh. Nej! Jag var så beredd! Jag var helt beredd på att jag skulle nå där. Ah! Jag tror mitt djupseende inte är så bra som jag tror att det är, alltså. Åh! Oh, det var precis, jag bara, men det måste det vara rätt, liksom. Okej, okay. All right. Det är lugnt. Ha! Yeah. Wow. Ohohoho! Det där hoppar över stup är alltid lite läskigt, alltså. Yeah, vi tar ju 6 stycken av sådana i alla fall. Ja, det är bra. Eller jag tror att det är bra. Det känns som det borde vara. Åh, oh, nej. Åh, nej! Okej. Åh, nej. Åh, nej. Nej! Åh! Mäh! Ha! Wow, filmkameror! Jag såg dem precis när jag stannade. Okej. Nej! Okej. Åh, okej. Hopp. Ja! Haha, okej. Okay. Oh, spring. Nej, okej, okay. Spring upp. Okej, okay, så. Oh, men här kan man ju om man har... Jag tror det här är den. Här är kraft. Det är det jag ska göra den här, tror jag. Jag ska kolla här. Ha, just det. Jag var jättefundersam i förra episoden. Jag bara, men vad ska jag ha den här till, liksom? Men det var den här, det var jag fick höra i kommentarerna. Att det är där den gör. Fast jag kommer i för halv på det också igår förra episoden. Men ändå. Det är kul. Okej. Okay. Hej. Ska man springa upp här eller? Det ska man inte göra. Där måste gå ut på den här. All right. Jag tycker inte om såna här höjder. Även om det är spel. Jag är lite höjdrädd. Så jag tycker inte det. Jag tycker inte det är kul. Så man går upp på de här också kanske eller? Nej, tror det är lugnt. Då kör vi. Yeah! Det är ett steg till efter när jag såg det ut som på... Det står att, att grejen är här, men det står ändå att det ser ut som att det var ett steg till, liksom. Oh, där är den. Riften. Det är frågan om man kan hitta någonting mer. Vi har bara missat en sån där grej nu, så... All right. Här är du. Här är du, så här.
Ge mig. Ge mig. Ge mig. Hello! Ah, vi missade en sån där grej ändå. Ah. Jag visste att målen där det var jättestort. Man inte visste vart någonting var. För det var säkert en grej där jag missade. Jag var helt... Åh oh, nej, missade en. Big Dreams! Åh, oh, ett hus. Två familjer delade av två hus. De växte upp tillsammans. Titta på tv. De såg nummer ett filmaspiranter. Åh, oh, det vill jag bli, tänkte de. Så då hyrde de tillsammans en studio. Men tusan, kan vi verkligen göra det? Det går inte. Åh, oh, vi vet inte hur det slutar. Gissas. Hur tror du det slutar? Det säger. Oh, den var ju jättecool. Den ska vi ha. Claim this prize. Ah, oh, Dweller Mask från coolare. Det är lite grann lite Majora's Mask. Den ska vi ha. Equipa den. Ah, oh, vad cool den var. Jag gillar att de har lite sådana där alternativa grejer som man kan få liksom till att dekorera gubben lite grann. Det är coolt. Hörrni, här ska vi avsluta den här episoden. Tack så mycket för att du tittade. Hoppas det var en rolig episod. Om du gjorde det så uppskattar jag ett fall. Lämna en like, en kommentar och varför inte prenumerera om du inte redan gör det. Så ses vi i nästa avsnitt. Tills dess, det är jag som är Danne. Hej då!